i förra, vinst man här. Givetvis jättekul för hemmapubliken. Ja, men det är alltid, det är kul med hemmaframgångar. Det behövs faktiskt. Det är viktigt för sporten. Så här ser ni längst bort i bild, gul väst. Viktor Andersson mot Robert Winkler, Kevin Drury och Juice Berry. Och nu står ju Andersson längst bort. Vilket innebär att han får längst avstånd. Absolut, men